Ett barn. En lada. En kropp. En skörd. Barn. Lada. Kropp. Skörd. Ett barn. En lada. En kropp. En skörd. En karott. En morot. Korn. Majs. Karott. Morot. Korn. Majs. En karott. En morot. Korn. Majs. Morot. Lada. Barn.
korn. Kropp. Karott. Skörd. Majs. Ladan är röd. Bonden fick en stor skörd. En morot är en orange rot. Majs smakar lite sött. Kropp. Skörd. Naturen är vild uppe i norr. Ett hjul. I ån kunde man fiska ål. En hjärna. En värld. En släkt. Du ska hoppa på ett ben mellan rutorna. Gäst. En jord. Vi har precis druckit kaffe.
Ett skinn. Ett skinn. Ett skinn. En hud. Ett lägg. Ett ben. Skinn. Hud. Lägg. Ben. Ett skinn. En hud. Ett lägg. Ett ben. En vrist. En handled. En palm. En handflata. Vrist. Handled. Palm. Handflata. En vrist. En handled. En palm. En handflata.
Ben. Palm. Vrist. Skinn. Lägg. Hud. Handflata. Handled. Ljus hud är ofta känslig för solen. Vad har fyra ben men kan inte gå? Handleden är den smalaste delen av armen. Anna brände handflatan på spisen. En jord.
En själ. Är du intresserad av fotboll? Ett verk. Att säga till. Jag tycker om att jobba med elastiska material. Vilka ingredienser behöver du? Vi kan antingen göra soppa eller paj. På en galge på balkongen. Jag älskar att baka kakor. Jag borde ha blivit bagare. En blankett. En filt. Mat. En matta. Blankett.
Filt. Mat. Matta. En blankett. En filt. Mat. En matta. En stol. En pall. En pensel. En blyertspenna. Stol. Pall. Pensel. Blyertspenna. En stol. En pall. En pensel. En blyertspenna. Filt. Mat.
pall. Blyertspenna. Matta. Blankett. Stol. Pensel. Jag behöver en filt när det är kallt. Jag har en ny fin matta. Hon sitter på en pall vid baren. Använd blyertspenna så du kan sudda. Stol. Vi hade glömt.
De svarta byxorna. Att vara övertygad om något. Ett kvastskaft. Ficklampan blinkar i mörkret. Att skynda sig. Att hålla mig vaken. En fluga. Jag tycker om att åka skidor, men snowboard är roligare. Det var sommar och skogen var grön. En and. Och. En by. Vid. And. Och. By. Vid. En and. Och.
En by. Vid. From. Från. As. Som. From. Från. As. Som. From. Från. As. Som. From. By. As. Från. Som. Vid. Och. And. Solen skiner och det regnar.
Mina skor står vid dörren. Jag kommer från Sverige. Han arbetar som kock. And. Och. By. Vid. Idag. Han kom tillbaka i förrgår. Gå rakt fram till hotellet. Jag väntar på restaurangen bredvid. Ska vi gå till parken? I fjällen. De har båda väldigt artistiska personligheter.
Att putsa. De lyckades skjuta en gås i luften. Hon går och lägger sig för hon är trött. En svamp. En sumpmark. Ett gem. En ädelsten. Svamp. Sumpmark. Gem. Ädelsten. En svamp. En sumpmark. Ett gem. En ädelsten. Island. En ö. En mapp. En karta.
Island. Ö. Mapp. Karta. Island. En ö. En mapp. En karta. Svamp. Karta. Mapp. Sumpmark. Gem.
Ädelsten. Island. Ö. Det är svårt att gå igenom en sumpmark. En diamant är en ädelsten. Jag drömmer om en egen ö. Lägg det i en mapp. Island. Ö. Mapp. Karta. Karin har minst skor av alla. Att gå i mål. Upplåst.
Då slog det honom. Jag köpte en elektrisk rakhyvel igår. En droskkusk. En jord. Att tända. Då åt Paula en bit. Han är ledsen. Killa. Döda. Annonsera. Tillkännage. Killa. Döda.
Annonsera. Tillkännage. Killa. Döda. Annonsera. Tillkännage. En ask. Fråga. Befalla. Drabba. Ask. Fråga. Befalla. Drabba. En ask. Fråga. Befalla. Drabba. Befalla. Killa.
Annonsera. Tillkännage. Döda. Ask. Fråga. Drabba. Du kan alltid fråga din lärare. Flera katastrofer drabbade området. Veganer tycker det är fel att döda djur. Nobelpristagarna tillkännages på hösten.